Hej kära vänner! Välkomna till min ateljé i Vaxholm. Jag tänkte ge lite inspiration för hur man kan jobba med en bakgrund innan man lägger på sin färg. Häng med! Här har jag blandat ihop lite trälim och vatten. Så en ganska lös blandning av, ja, som en vattnig mjölk liksom. Trälim och vatten. Sen har jag silkespapper, vitt. Och sen har jag någon form av väv. Papprig väv. Tunn historia. Som jag river upp tillsammans med, blandar med silkespapper. Så jag vill visa er lite hur jag gör. Jag lägger på först ett lager med den här mjölkiga limblandningen. Lägger på ett papper. Och så vill jag att det ska liksom vara lite knöligt, för det är den effekten jag vill åt. Det knöliga gör att när färgen sen läggs på så har jag en väldigt häftig struktur redan i botten. Så jag lägger på sånt här vitt. Och sen när jag lägger på mitt svarta, samma sak. Först lite blandning, sån här limblandning, och sen lägger jag på min svarta. Och även den knölar jag till lite grann. Och sen lägger jag på det vita ovanpå här. Vad som händer här är att jag får liksom en kontrast på en gång. Och lite liv i ytan. Väldigt roligt. Och sen när det torkar så kan jag måla på det här liksom. Knöla. Och blanda med vatten och lim. Så. Nu ska jag vänta på att det ska torka. Och så ska jag måla på det här och så får jag massa gratis. Jag får struktur och jag får en kontrast. Direkt gratis här. Vi ses!